Välkommen till Sápmi, samernas land. Vi kommer ingenstans ifrån. Vi samer har alltid funnits här, långt innan någon annan. Det är vår egen enkla förklaring till vår härkomst. Våra förfäder jagade, fiskade, samlade växter och bär. Vi är markens människor som varken brukat eller förbrukat jorden, utan lever av det som naturen ger. Vi är ett gränslöst folk som i alla tider levt i ett område som idag sträcker sig över 4 länder. Tillsammans är vi över 80 000, varav mer än 20 000 i Sverige. Vi är också ett av världens ursprungsfolk. Vi har en egen kultur, ett eget språk och egna sedvänjor som skiljer sig från samhället runt omkring. Renen är en central del i vårt sätt att leva. Som ett arv från fångst- och jägarsamhällets tid så följer renskötaren renens vandring mellan årstidsbetena från vinter till vår, sommar och höstland. Renskötaren är det som de flesta förknippar med samer och samisk kultur. Men vi lever i en tid av stora förändringar där vår kultur och vårt sätt att leva tar sig nya, moderna och annorlunda uttryckssätt. En resa i Sápmi är ett möte med samiska kulturutövare som tillsammans bidrar till en levande och föränderlig kultur. En kultur som möter morgondagen med både stolthet och utvecklingskraft. Jag känner att jag är inte ämnad till att vara på ett ställe, utan jag är ämnad till att färdas och följa med renen. Och följa med renen här i mitt liv. På vintern då trivs jag inte i Malå, här inte hemma, utan hem är alltid det rena är. Så att på vintern då vill man, då ska man på vinterlandet, ner till kusten. Och på sommaren ska man vara här, sommartid då trivs jag inte på vinterlandet, utan det är onaturligt att vara där inte ren är. När renen mår bra så mår jag bra. Mår han dåligt så mår jag dåligt. Men när han blir mager då blir jag oftast fetare. Så att allting följs inte åt. Jag har väl aldrig på något sätt tänkt att jag ska göra samisk glas, utan eftersom jag är same så blir det ju en naturlig del, det reflekteras ju i mitt glas på något sätt. Och det syns nog också, och det är nog ofrånkomligt egentligen. Men för mig, i det här, det jag söker uttrycka i det här vinterrummet, där ska det ju också finnas den här kärnan och centrum, livet då. Och det är här alla färgerna kom in i mitt arbete. Och färgerna som jag använder, just nu i alla fall, har jag hämtat från min lulesamiska dräkt. Jag har plockat ut en liten detalj i nacken, gavlos, som jag då har börjat att leka med och experimentera med och föra in i glaset.
Just för att ge uttryck för det viktiga i livet egentligen. Det är fortfarande bara en träbit så att säga, egentligen. Det är bara en vril som jag håller på att forma. Och sen kommer man till en spännande avdelning när man ska sy på ett skinn. Och det, då börjar liksom kännas lite vad man håller på med för någonting. Jag kanske syr den på eftermiddagen och jag lägger ifrån man här uppe på vind och sen så på morgon går man upp och kollar skinnet så att det har spruckit eller någon tråd och lossna eller vad som helst. Och så tar man fram den hammaren man har gjort och så knackar man på den. Då börjar trumman att prata med mig, va? Och i och med det, då får man en jätterespekt för den där träbiten så att säga, va? Då är det inte bara en träbit längre. Utan det är något helt annat. Alla guys, chicha guys, no yo no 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 yo no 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 no. Det började med att det var folk som vant att vara ute som behövde goda varma kläder. Och det var ju materialen som var avgörande. Det var ju det att det var naturmaterialet. Det var vadmel, det var skinn och det var päls och kläder och sådana ting. Och en annan ting man husk på i naturmaterialet är att det är ekologisk. Det är en viktig grej upp i det här. Och så gör det kläder för andra behov. Någon vill ju gå på fest och vara lite speciell. De vill ha specialdesignade kläder till exempel. Vi har samer som brukar gå i möter som inte alltid vill bruka sina traditionella samiska kläder, sin drakten. Men så vill de visa sin identitet och då kan de göra det genom mina kläder. Samtidigt så är det meningen att alla ska kunna känna sig komfortabel. Så att det är inte meningen för bara samer, men för också för andra folk. Du kan se att det är fargebruken och materialen som är väldigt viktig i det här. Jag brukar ju det här jordfargan mycket och likadant det här skarpa, det som vi kallar för de samiska fargan. Och jag är också upptatt av att bruka naturmaterialet i allt. För exempel, jag brukar mycket hornknappar och jag brukar mycket remmar och sånt av renskinn. Så det är ju det viktiga, det är ju att jag brukar materialet från ren. För det är ju ren som är liksom grundlaget för allt det jag gör. Oh,
Mitt samiska arv kommer från min mormor som är den sista generationen som är född och uppvuxen i en kåta och flytta på fjället med renar innan samerna blev bofasta. Så det är ganska fascinerande att den generationen finns kvar, ett sånt annorlunda levnadssätt. Att man, det lever folk som har såna historier att berätta om livet de levde då som är så otroligt mycket annorlunda än det livet vi lever idag. Jojka är att leva. Att jojka är att finnas för mig. Att jojka en plats eller jojka en människa är att stå i nära relation till platsen eller till människan. Jojka är älven, så är jag inte bara vid älven utan jag är dess vatten, dess fiskar, livet. Jojka dig som människa, så är jag i dig. Jag reser i det inre när jag jojkar. Och det är vackert.